Johan Dahl, landstörsmäver i Oljemalen. Nu är Borengarna så att det börjar här i maj månad. Kvar var nu över tusen landstörsmäver till att Borengarna hälsa för att köpa ett urslit? Ja, det såg det är bra avvärt som nu får fram av förska landkronor. Det här var Johan Boreng som är brukt en trej som vi färdig gång till att räkna nu. Och såg det har vi stora vånor till det att ta ju man för att bruka sådana pengar som Statoil och OMV och Exxon Mobil och Färgpetroleum brukar upp på hända brunnen här som blir borra över just nu. Så är det väl så man är van om att tänka er i här som är wow. Och jag har hört att det är så glasset eller andra kvalvetna som det är van om att finna här. Så att jag hoppas att det här kommer dörsta på tusen här. Jag är inte gans för bajt här och för förka samflaget och framtiden att jag följer under föringen. Och det är ju också den där borgen som efter fylkande ävsar här blir vi Sudans Välkor som är bant vid Hettelska Marsch i bant hinna Rosebankfältet. Och det är ju också den borgen som ser avhörd här till Donk och startar husäkta som är parstad att hög och köra till det som var vid parstaren. Så att det var något att det är året 2014 vi är till året som kommer att visa till att i första undergrunden finns det kolvetna i Boradryggen. Om så är det att fond vill görs så är det tusen landstörsmäver förhoppningsvis att han finns det eller alla helst han finns det så får jag ta vidare. Ja, det är ju så att säga att visst har vi funnit olja så är det jätta första som får i bojen från oljefällen. Det är ju en sövlig händning visst har vi så det är vanlig vi är ju är mer än jag än så är det 16 som landstörsmäver här så vi har livet normalt. Och vi är ursligt inte som vana. Hvordan ser så olje framtiden ut til fergen? Ja, så tykker det er tyngre til åkene å få og av og fyrre før skal gjøre den fremme. Det er som en annen tog å kreve arbeid ved å få sett mer fokus av før skal langgrunns og øke og få marknadsført det bedre. Men selv om det trenger ikke givet tog at hvis ikke finner et eller annet i år som venter og at det er noe som er verdt for å gjøre vi, så tykker det er strevet til å komme til åren til å få oljefeltet til at ferdig holdt vi boringer å gjøre i fergen. Men hinvägen så hade resten nu sett pengar av till att marknaden för att öka mera. Ja, till rätt. Ja, till rätt. Till en part av Atlant när jag får lust att öka bättre. Till att man följer ut och kunnar om till seismiskor, till tillfärd som kräver seismiskor. Och kunnar om ödeliggande för att öka. Och till en part av att jag skapar mig av att följa öka dem. Det är en tillfälle av att det skulle vara att önskan ska vara att finna hellre i år. Så det har ju gjort en insats för att få fler fjällor ända vägen och lägga väl? Ja, det är nöjligt att få hålla fokus och att marknadsföra ökning och kunna ökning så att säga att utländska oljefjällor och operatörer framhållande kommer att hålla det ökning och avhörs. Men jag var nog så att funte verer i sommar så att man här vi har skapat en eva grundlag för att oljefjällor och avhållande kommer att visa just nu ökning annars och kommer att vara avhållande här i några framöver. Har du gjort några tankar om hur du ska bo och färga fältet från till första olje- eller gasfonden? Nej, det har vi inte också så något om än. Alltså, själv var det en lärdagen när den första få skådde bjuderna och kynna i även. Jag har nog sälja kynna så att jag har alltid till att det här kommer att komma till förut och gå och ha den påskapen. Det är en spännande bolskan att vara färre för jag fast vi serverar tempo som här till. Ganska färre på ett annat plats av hemskarten. Ja, det är ju då givet att jag tar få följare på ett annat plats av hemskarten. Ja, men ja. Gå och ätna. Tack för det. Lycka med dig.